har Jonathan hunnit och lagt golv överallt i barnens del. Så det är färdigt. Och målarna har målat färdigt nästan till barnens del också. Och så har de börjat, taket är färdigt här uppe i köket och hallen. Så de grundmålar väggarna här. Det känns bra. Framsteg varje vecka. Till helgen behöver vi köket, tänkte vi. Då ska golvet vara färdigt i hela huset, är tanken. Nu har jag börjat jobba till vanligt igen på mitt vanliga jobb. Och så nu blir det bara kvällar och helger. Så varje kväll 3 timmar här nere och helgerna 10 timmar dagar då. Så jag är även här på kvällarna nu så Jonathan kan vara hemma. Så jag är här och förbereder när han ska lägga golv och så ska jag sätta ihop köket och så. Jag tycker att det har gått bra, ja. Jag tycker inte att det har varit så farligt som folk har sagt att det ska vara. Men... Ja, men det som jag tycker har varit värst är väl att man har en liten tidspress på sig då. Och målarna ska in och då måste jag vara färdig och gör det då. Det är det enda som jag tycker har varit lite... Ja, du har ju legat steget före hela tiden. Men nu när målarna är så ligger de steget före. Ja. De spacklar samma skiva som de skruvar upp nästan så att det var... Det gick lite väl fort där. Här har ni köket. Och här är barnens skjuter som vi har. Som är väldigt bra att ha sen. När barnen vill vara i fred eller om man har lite festligheter här hemma. Och vill inte störa barnen på kvällen när de ska sova. Och här blir Ellas rum. Och här är Julias rum som är fullt med köksgrejer här nu. Det känns jättekul när man vet även att vad som är under här nu, för nu är golvet lagt överallt här. Så det är jättekul när man får riva bort allt det här sen. Det är väldigt fint, det är mycket vilda blommor runt omkring här. Och nu har de även börjat byggt ett nytt hus här och ett till hus är på väg. Så det börjar bli ett levande område här, så det är väldigt roligt. Jag längtar ju efter... att och kunna få ha en tvättstuga, en diskmaskin och kunna ta, jag är ingen badmänniska, men att kunna få ta ett bad och bara få koppla av och känna att det är över. Ja, men jag längtar väl efter att få komma in här och efter jobbet eller på en helg eller på fredag speciellt då och ta första ölen när det är färdigt hela huset och kunna slappna av och inte veta att jag behöver jobba på helgen eller kvällarna. Det kommer jag att se fram emot mest. Sen bjuda hit allihopa som har hjälpt till, både familj och vänner. Vi är jättetacksamma för all hjälp vi har fått. Den 25 juli är det slutbesiktning. Så jag hoppas ju att det blir färdigt till dess och att det blir godkänt. För då börjar möblerna komma in. Det känns helt underbart när det blir färdigt. Man bara går och räknar ner dagarna nu.